Topp-triangelsatsen och uh, transversalsatsen, eh, det är jag som är Nick Agriem och välkommen tillbaka. Eh, det ingår i matematik 5000, matematik 2B och matematik 2B cvux kapitel 3. Eh, ja, topp-triangelsatsen, vad kan jag säga? Och, uh, det är topp i en triangel, alltså om man kapar triangel Så får man en topp-triangel, typ. Och det är samma med transversalsatsen. men eh, det är likformighet vi pratar om så det är mycket handlar om likformighet. Ska vi titta om... Vi kan gå vidare där. Um, definition, transversal En transversal är en rätt linje som skär två eller flera linjer. Så jag har två eller flera linjer. Så Det där är transversal. Okay. En transversal som är parallell med en sida i en triangel kallas transversion. Så om jag har en triangel så och jag har en sån också. Jag säger att de är parallella. Det är en, parallell, en parallell transversion. Men även den här, alltså de och den är parallella och naturligtvis även den tredje sidan också. Så De är parallella, så det behöver inte vara hela tiden det handlar om, om att det är topptriangel. Men den som vi ska gå igenom är mest om topptriangel. Eh, Topptriangelsatsen säger så här En transversal skapar en topptriangel som är likformig med hela triangeln. Om man tittar på figuren här så har vi en transversal, parallell transversal, alltså den här, DE, är parallell till AB. Hur ska vi bevisa det att det är, de är topptriangel? Uh, att de är uh, likformiga? Ja, om ni tittar på den gröna triangeln och uh, den här orangea här, C alltså, de har samma triangel A, B, C och triangel eh, C, D, E har vinkel C gemensamt. och har... Äh, nej, inte har nu. och vinkel A och vinkel D är lika. Varför det? Därför att de är... Vad är det? Likbelagda vinklar. Vinklar. Så vi har två eh, vinklar som är lika. Det, är, um, det, vi, det vill säga, eh, triangel A, B, C är vad heter Likformig med A Nej, C, triangle, C D, E, vilket skulle bevisa då. Eh, <laughs> om de är likformiga, om jag sätter isär den här, det finns en stor där. A, B, C och en liten. D, I, nej, D, C, Ez a devortán. D, dc E. Szó so, enlét En lét, en lét, A, B. -d c, D. Elikame. B, C. Dövdárat meg C, E. A, a C. dividerat med D. Vi ska titta en gång till. AB, den här, är, är därat med den, är lika med den här sidan, dividerat med den, är lika med den här sidan, dividerat med den här sidan. AC. Enligt likformighet som vi har gått igenom förra gången. Jag ska vi titta. Och en parallell transversal delar två sidor i en triangel samma förhållande. Det vill säga att den här är... De har samma förhållande. Den, den, den dividerat med den är lika med den dividerat med den det betyder det. Alltså cd dividerat med ad är lika med ci dividerat med BE. som ni ser här. Jag ska bevisa vi lite, lite där. Vi kallar den till AB. C, D. So for V, and little V for me can't do So for V, A plus V, do we dare can can't have set a series. I don't dare. Yeah, I can't set a series. I set a series. U, R. a plus v det här är äh, a och det här är c plus d och det här är c den där lilla, den här. Så har vi a plus v dividerat med a eller lika med c plus d dividerat med c äh, a vi kan skilja detaljerna. A dividerat med A plus B dividerat med A är lika med C dividerat med C plus D dividerat med C. Och Den här är 1 plus B dividerat med A är lika med D dividerat med C. Den är 1 plus. Och minus ett där, minus ett där så får vi b dividerat med a är lika med d dividerat med c. Och b, vet ni redan? Är d da Där, D da. Dividerat med a. Dividerat med a, som är a är c, D. Så b.

Eh, som ni ser kanske, att det eh, är tvärtom. Men man kan även börja med uh, den lilla. Alltså... Men det är svårare att börja med den lilla. Men om ni... Om, om, man, om man delar den här nu då. Om jag, om jag byter platsen på D, C, D. med DE, AD, alltså DA också är exakt samma att byta platsen för CE och BE. Så att vi har bevisat transversalsatsen eh, vilket skulle bevisas. Och de två, dessa två, är jätteviktiga att ni måste komma ihåg. Två här nu då, den här som jag ringer in nu och den andra som jag har ringt innan. Eh, min nästa eh, genomgång så handlar om några exempel, till exempel den där. Så Vi ska titta. Då. Välkommen då.